Vad skulle du säga att är den viktigaste egenskapen för en båt? Herregud, människa, vilken fråga. Nu är det väl körbarheten, om man ska vara riktigt konservativ, som är det viktigaste. Men att i det här projektet så är det ju klart att eftersom vi riktar oss i första hand till sportfiskare så måste ju nog liksom alla de behoven och bemötas på rätt sätt och tas i beaktande då i både formgivningen och de här praktiska innovationerna. Men för mig personligen som formgivare så är det nog ändå sen det att jag lyckas i det här samarbetsprojektet med ett sådant resultat att den här båten skiljer sig från allt annat i den kategorin. Och det är fan inte lätt. Och jag kan nog säga att jag är ganska stolt över hela det här gänget som har behövts runt det här, att vi har lyckats både integrera mina innovationer och tankar som jag nu har funderat över under de 50 år som jag har varit på sjön ganska mycket ensam, sådana här båtar, och också då den här estetiska sidan, att hur båten ser ut och känns. Och jag är nog nu, hur ska vi säga, mycket, mycket nöjd med det som vi kommer att presentera på båtmässan. Ja, hur mycket skiljer sig trål- och fiskbåten mot, till skillnad från liksom andra märkens det här motsvarande båtar, eller är trål- och fisk helt unik? Nej, den är inte helt unik. Den har en motor och den flyter och den har en för. Och som sagt, självklart är det viktigt att köregenskaperna är så bra som möjligt. Men att inom de ramarna så påstår jag, som jag redan sa, att här kommer nu en produkt som helt markant skiljer sig från resten av utbudet i den här kategorin och överhuvudtaget också. Sen är det en helt annan fråga om det här är bra eller dåligt. Det får ju då sen alla andra avgöra. Det är inte sen mera min sak. Ja, och för de som inte vet så designar du andra saker än båtar. Du har varit involverad i en massa olika projekt. Har trollfiskprojektet haft en speciell betydelse för dig på grund av att du har vuxit upp kring havet? Ja, det hade självklart. Alltså under nu sådana här 20 år så har ju mina kollegor och också en massa andra människor frågat mig att varför har jag aldrig formgett en båt eller designat en båt, planerat en båt. Och det har bara att göra med det att ingen har frågat. Förrän jag gjorde en konceptbåt åt Buster för några år sedan, som också var ett mycket lyckat projekt då, tack vare Busters intresse och ambition att göra ett projekt som skulle lyckas, så att jag fick fria händer ganska mycket både när det gällde budget och tidtabell. I det här fallet sen igen så har vi ju den stora utmaningen att det här på riktigt ska bli en produkt som då tillfredsställer inte bara sådana som fiskar, alltså inte det här bara för sportfiskare. Nu vill jag att man ska vilja ha den här båten fast man inte bryr sig ett skit om att fiska. Så att många av de här praktiska innovationerna och tankarna då som har förverkligats sen då på olika sätt så är nog riktade till vem som helst. Så vi var på sjön i en 5,5 meters båt. Ja, du nämnde till just det här nya innovationerna för båten. Skulle du kunna ge ett par exempel på vilka de är på trålfisk? No, men alltså, ja. No, om du tänker att du är där ute och fiskar med kastspön och så linorna och allt det här, så när du då är i den situationen så har jag försökt lösa de här problemen med uppstickande vindrutor och bänkar och allt sånt här, så att du kan få ner allting så att den blir helt flat hela båten. Och stolraden på bakbänken så är sån att du kan flytta varenda separat stol dit du vill, om du vill sitta framme i fören och fiska
så kan du få flytta dit den, du kan vika ut hela bänken så att det blir en sån här plattform där du kan stå och fiska akter ut. Och kylskåp, 40 liters kubformat som man laddar uppifrån så att all kall luft hålls där inne. Och sån här WC dessutom. Det är mycket saker på en 5,5 meters båt, men jag anser att det är inte någonting onödigt. Okej, okay, och på grund av båtens namn Trollfisk, mm, så har det någonting med nordisk mytologi att göra, eller? Ja, jag vet inte. Alltså, det är ju lite, vill inte avslöja för mycket nu i den här intervjun, men det här troll kommer ju faktiskt från det här brandet, det vill säga min kund officiellt som har, som alltså heter Alutroll. Och det är ju då en kombination av aluminiumbåt och det här trollfiske, vilket jag inte hade någon aning om förut, för jag är egentligen ingen fiskare. Nu har jag satt mig in ganska mycket i den saken för att jag ska göra en båt riktad åt sportfiskare. Men det där jag konstaterar nog sen när jag börjar få idéerna för imagen på den här båten, att det är nu lite som någon sorts konstig varelse, och där, då har jag använt det här namnet troll egentligen som troll. Mm. Troll från skogen eller havet, så det är någon sorts havstrollfisk. Okej, okay, trollfisk, why not? Därifrån, det finns ingen sån här speciell, konkret, supermystisk eller intressant tanke bakom namnet. Jag bara tyckte att det kändes rätt. Jag håller helt med, det låter spännande. Mm. Mm. Men, alltså båten har ett ansikte. Oops. Aha. Så att det där, ja, nej, det är inte så där som de här krigsflygarna från andra världskriget med Haydn där målade på sidorna, men det där finns nog associationer till någon sorts sjövarelse. All right, men tusen tack, det var alla frågor jag hade. Okej, okay. Sen är det bara att hoppas att allting går vägen här på slutrakan, men många av dem som ser den här intervjun har ju redan bildat sin uppfattning i det skedet. Får se. Tack.